Hallå, hallå! Lekamers här, och välkomna till ett nytt avsnitt av Let's Play Lekani. Och vi är tillbaka vid den här skyskrapan. Och vi har samlat på oss massa material som förra avsnittet, eller i förra avsnittet menar jag. Nu har jag samlat på mig de här också, så jag inte hade i förra avsnittet. Smoothstone, för jag kom på att vi behöver någon typ av golv också. Och det kommer att vara golv på många, många våningar. Sen får vi se, jag tror inte att jag kommer göra golv heltäckande på alla våningar. Utan jag tänker typ att man kan ha lite öppet. Det är coolt. Men lite golv i alla fall ska vi ha. Och smoothstone är lätt att få tag i och är snyggt. Det är liksom ett av få block som uppfyller de kraven. Det enda med smoothstone är att man behöver gå två omgångar i en grill liksom, så det tar lite tid. Men annars är det ganska lugnt. Men, without further ado, vi ska fortsätta bygga på det här. Och det första som ska hända då är... det absolut första som kan hända är till exempel att vi gör en kista så att vi kan dumpa av bös. Så där kan vi dumpa av, den vill vi ha kvar, den vill vi inte ha kvar. Typ något sånt. Och sen vill vi ta de här. Och fortsätta på ramen. För den ska ju hela vägen upp liksom. Och hur gör man det? För den här ändrar ju sig hela tiden. Frågan är om det är typ smartast... För man kan aldrig kopiera den föregående, eller hur? Ska man höfta det? Eller ska man typ måla upp varje våning i paint? Och se hur raka linjer ska se ut? Jag tror att det är typ bättre. Så här till exempel har vi 3. 2. Och så går den in i den sista där. Ja, så det blir... Och här är 4. Mm-hmm. Varje våning, den kommer ett steg närmare hit och den här kommer ett steg längre dit för varje våning. Så det är ganska enkel geometri. Jag tar och öppnar paint.net 30x30. Och första sträcket så där, och så ska den vara helt rak och så ska den vara ett bred. Så är första strecket. Om vi nu lägger på ett lager. Andra strecket är ett block in, ett block ut. Right. Tredje lagret. Så. 2. Om vi kan få tag i en sån här också. De här kommer hjälpa. Två så. Eller egentligen en. För den första, den räknas också. Så 2. Sen 3. 1, 2, 3. Sen 3. 1, 2, 3. Sen 3. Ja, nu är det bara 3 år hela vägen, basically. Precis som där nere. Det här var ju intressant. Det var nog nästa vi egentligen skulle göra, va? 1, 2. Sen 3. Så kör vi bara. Så.
så är den i alla fall lite förskjuten från den förra. Okej, så den börjar med 2 och sen är det 3 år hela vägen. Så kör vi. Börjar med 2 och sen 3 år. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Kanske är det lättare att bara höfta hela vägen, to be honest. Nu ser vi att hålla på med de här målningarna i Paint. Är de här olika på olika sidor? Det är ju tråkigt om det är så. Jag tror nästan att det är så. Jag kommer i alla fall från och med nu bygga symmetriskt. Man kan ju inte höfta mer än en gång per våning, kan man ju tycka. Rotationssymmetriskt då, menar jag. Förstås. Okej. Okay. Så det var den. Då kan vi hoppa upp hit. Då tänker jag att det faller en naturligt att sätta kanske så. 1, 2, 3. Oj, på den sidan blir det då. Oj ja, så då ska vi typ någonstans i mitten istället ha en 2 till exempel. Så här kan man göra. Det är inte så farligt. Vi behöver en till 2 någonstans. Så den här får vara en 3. Den kan vara en 2. Eller först. Så här. Hur många 3 har vi? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Om vi låter det första vara en 3. Eller vad händer här? Den kan ju börja så. Som en 2. Sen tar vi en 3. Sen tar vi en 2. Sen tar vi en 3. Sen tar vi en 2. Sen tar vi en 3. Sen tar vi en 2. Och så slutar vi med, kolla det här blir bra. En 3 in i en 2. Där har vi den. Så varannan 3 och 2, den börjar här borta med en 2. Så ska den vara. Så där är 2:an. Så kör vi en 3. Sen kör vi en 2. Sen kör vi en 3. Sen kör vi en 2. Fan vad fint. Kommer det här mötas upp nu? Så annars gråter jag. En 3. Och en 2. Kalla vad fint. Kolla vad fint. Då kan vi göra nästa. En 2. En 3. Och ja. 2 och 3 kan man ju hålla på med. Ett tag. Alltså gjorde jag en 3 när det skulle varit en 2. För i helvete. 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 Men. Det här låter inte heller som någonting som är jätteintressant för gemene man. Så ska jag vara så fräck att jag slänger igång en till timelapse. Det känns som att det blir mycket timelapses i de här videorna. Men det är också ganska coolt med timelapses, eller hur? Ja. Towards the top. Ha det gött. Det där ser helt galet ut. Kolla hur, alltså det är en fyrkant, en kvadrat, fast den är konvex liksom. Den är bulgy.
så jävla ballt. Jag vet inte riktigt hur det blev så, men men jävligt coolt. Och vi har satt ut en jävla massa grejer. Ni såg ju timelapsen, men jag ska fan bara ta ett moment att appreciata hur bra det här ser ut. Oh my god, för jag har inte sett den härifrån tidigare. Jag gillar den. Den smalnar av i mitten, för det är så geometrin här funkar. Skulle man ha gjort så att den är lika bred hela vägen, så hade det blivit betydligt svårare. Nu är det, för vad som händer är att varje hörn är ett rakt streck. En rak diagonal. Inget hörn går ut, vilket gör att det blir lättare att mappa ut hörnen liksom. Det blir väldigt lätt att bygga hörnen. Även om den då blir lite smalare i mitten för att, ja, geometri helt enkelt. Där är en sån jag missat också. Den kan vi ta bort. Men ja, så nu har vi hela höjden, och ni såg också att jag byggde en extra våning. För någon annan så slutade den innan den var helt rak. Och det känns ju som att, men har man byggt så jävla långt, så vill man inte sluta med ett jack liksom, utan man vill sluta med att den är helt rak. Och nu då så kvarstår att bygga den här fasaden, eller så, vad man ska kalla det, med fönstren och sånt. Och jag la ut en poll på YouTube där jag visade upp 3 stycken alternativfasader. Den pollen fick 0 röstningar, och det är inte så konstigt, för när jag kollar på hur små de bilderna blev, så ser ju alla 3 fasaderna exakt likadana ut. Men om vi kollar på det i lite större format. Här har vi lite olika exempel på fasader. Så detta var den första jag byggde. Så såg den ut. Sen här hade vi en där de var innanför konkreten. Eller i samma höjd som ramen sätter man fasaden. Jag tycker den här är snyggare än den här. Det här ser konstigt ut. Det ser trasigt ut. Här blir det mycket mer sleek. Om ni ser det. Sleek. Trasigt. Ytterligare en fasad jag provade var att köra 2 stycken concrete block in mellan varje glas. Vilket får den att se väldigt modern ut. Men jag är lite rädd för den här, hur den kommer se ut när det vrider sig mer och mer. För det blir väldigt mycket olika saker som händer. Och hur kommer den se ut när det vrider sig mer och mer? Man ser ju här, kolla här. Där är den jättesnygg. Och man ser liksom redan nu att den blir fulare och fulare ju längre upp i twisten man kommer. Går man till den här sidan, så är det inte lika uppenbart. Den blir lite fulare ju längre upp i twisten man kommer. Det är klart. Men inte mycket fulare hela vägen. Så om man börjar på den här sidan med concrete, då blir glasen snedda här. Om man börjar på den här sidan med concrete, så ser ni att glasen skulle linat upp. Men eftersom den twistar sig så här uppe efter halva, så byter det håll. Och på den här sidan så kommer glasen i detta läget vara alignade. Så bara, alltså man skulle kunna fråga, vill vi ha glas alignade långt ner eller glas alignade långt upp? Men vi kan inte fråga oss, vill vi ha glas alignade eller inte glas alignade? Så jag tror att det är skitsamma egentligen vad vi gör. Men eftersom jag börjar så här med concrete på den här sidan, så är det det som vi gör. Typ så där. Och så är det här vi har glas. Jag har också färgat glaset svart sen senaste avsnittet. Så det har jag gjort off stream eller off avsnitt, men resten är detsamma. Jag tycker det blir coolt med svarta glas istället för genomskinliga. Och jag har en tanke på att vi till exempel, om man
Okej. Om vi tänker våningen ovanför så blir det ett dilemma här. För den nedre ramen är rak. Den övre raden är böjd. Så hur ska vi göra det? Ska vi gå efter den övre eller nedre när vi drar väggen? För väggen kan ju inte... Vi vill inte böja väggen i mitten, eller hur? Utan det är våningsramen som får avgöra när varje böj blir. Och jag tror att det bästa är att alltid gå över den, från den övre. Så varje fasad följer den övre. Den övre ramen helt enkelt. Så här första spelar ingen roll för det är en helt rak. De är raka båda två. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Och gud, 11, 12, 13. Wait, what? Nej. Den ska vara här. Så det kommer bli en dubbeldörr här. Som blir sån. Frågan är om vi ska ha så och en dörr där. Det ser konstigt ut. Vi gör så här att vi glas hela vägen så. Och så... Oj. Så där. Så. En våning klar då. Så kan grej. Och det kommer ju bli en del springande upp och ner här. Och jag tror att det är onödigt att slösa på massa raketer för det. Om inte onödigt så... Det är jobbigt att flyga raket. Man overshootar alltid och så här. Så kanske innan vi fortsätter borde bygga någon typ av trappuppgång i mitten här. Som förstås då ska vara en spiralig trappa. För det blir coolt om en spiraltrappa och så är det en spiral här. Men frågan är om trappan ska spirala åt andra hållet än vad skyskrapan gör. Skyskrapan nerifrån och upp går medurs, om man säger så. Spiralen går medurs, right? Den går den väggen blir den väggen, right? Nej, det blir moturs. Ah, någonting. Men i alla fall att den... Trappan spiralar åt andra hållet. Hade det kanske varit coolt. Och vad gör vi trappan av? Min intuition säger stone. Inte cobblestone och inte smoothstone. Jag tror inte man kan göra trappor i smoothstone. Utan den emellan. Vanlig jävla sten. Så de här godracen går ju inte av för hackor. Jag kanske ska hämta sten. Vi kan ju passa på nu om vi ändå ska lämna då. Att kolla hur första våningen ser ut. Försöka extrapolera hur skyskramen kommer att se ut. Ja, alltså jag är inte trött på den här synen ännu. Den saken kan jag säga. Jävlar vad snygg. Härifrån. Riktigt cool. Hoppas att den blir lika cool som det ser ut som att den kommer bli när fasaden är på. Damn! Hur många våningar är det förresten? 1, 2, 3, 4, 26, 27, 28, 29, 30. Det kunde jag ha listat ut mycket snabbare om jag var smart. För ramhörnet går ett block
in per våning. Och den slutar där den förra hörnet började. Och det är 30 block lång vägg. Så det är 30 våningar helt enkelt. Herregud. Alltså, haters gonna hate, men där borde det vara en öppning. Det är alldeles så svårt att ta sig in i portalrummet annars. Så kanske. men jag drar och hämtar lite sten då. Och jag kommer behöva pissa också.